När vi var ute på Ingerö så fick våra pojkvänner svara på en del frågor om oss. Men vi har inte sett hur killarna har svarat än. Därför ska vi titta på den videon nu. Nu kör vi! We're running out of light. Time is changing day to night. Lines are fading out. And we're dancing in the park. Vi kommer köra en liten Q&A här om hur det är att vara tillsammans med Elin och Angela. Och vi svarar så bra vi kan. Har jag också chips i facet? Har jag chips i facet? Jag tror en blandning av en häst och ett murveldjur. Stark, liten och gullig. Jag tänker jaguar. Fierce. Jag kan börja. Vi har precis lyssnat på en egenskriven skräcknovell. Det bästa ordet att summera fantasirik. Slightly disturbing. Jag tror Elin var superintensiv, sjukt fokuserad på saker hon gjorde. Prylarna. Kommer hem och har fått en gamingstation riggad. Stort plus. Entusiasm. Jag skulle nästan kunna säga samma. Hur roligt tagg på livet. Bristen på tålamod. Absolut. Obefintliga noll. Negativa tålamodet. Och konsekvenserna av det. Den kortaste bilen. Den väldigt kortaste bilen. Sturmbachgeführer. Drivande i mitt. Kanske för att jag är sån barbapappa. Tänker på hur folk runt omkring oss mår. Flyga för att kunna uppnå någon form av frihetskänsla, tror jag. Kunna vara osynlig också. Stressigt. Det här med kort stubin. Oförståelse till varför man maskeringstejpar. Det varför man mäter 2 gånger innan man sågar. Varför ögonmått kanske inte alltid är den bästa idén. Tusen år. Men man kan tejpa. Då blir man ju aldrig klar. Visst, det kommer bli perfekt till en sjuk nivå. Men jag menar, man blir ju aldrig färdig, eller? Det är ingen som kommer gå så nära färgen att Nej. de ser att det är helt perfekt tejpat. Regn. Inbrottstjuvar. Spindlar. Spindlar? Nej, jag är inte rädd för spindlar. Nej. Regn alltså. Enligt vem? Enligt mig ska jag börja med. Vi äter en god middag tillsammans. Jag har lagat. Tar Rickard har lagat så det är bara carbonara vi äter. en liten Molten Core Raid kanske. Titta på någon mysig film. Vi ses efter jobbet. Spelar badminton eller någonting. Bowlar eller någonting. Käka middag. Antingen hemma eller ute. Men sen att vi också kommer hem och får lite tid i soffan bara. Hund. Svårt alltså. Jag dör för både katter och hundar. De har en katt hemma men sen så stannar vi på gatan varenda gång vi ser en hund. Kan man bli lite arg om man inte själv blir exalterad över att se en hundvalp. Ja, men man blir ju besviken. Angela kan börja gråta när hon tänker på hundar. Angelina Jolie. Den är bra. En Emma Stone med brunt hår. Ja, bra betyg. Men ändå. Matte. JavaScript. Jag höll på att säga MATLAB, men det är inte språket. Jag säger JavaScript där också. Nej, det är absolut Jag pausar. inte JavaScript. Nej. Det är verkligen inte Nej. JavaScript. Jag har ju aldrig skrivit en rad framför på. Han kanske inte vet vad JavaScript är. Nej, han bara härmade till. Men vad är rätta svaret då? Det är R eller Python tror jag. Ja. Antagligen R. Men då var ju ändå han lite rätt på den här MATLAB. Snarare MATLAB än JavaScript. Hyperkompetitiv. Ja, hyperkompetitiv, lärorikt, spännande. Det gäller att inte vinna. Överdriv. Det är kul att spela brädspel. Ska man ha någon chans överhuvudtaget måste man verkligen göra sitt absoluta bästa. Så dåligt. Hur är ni gaddar ihop er? 2 vuxna män mot en Men det är för att det här- du ser det väg. Så, nu vill inte jag slå en 7. Nej! Får du. Vadå? Nej. Som du sa. Nej. Nej, du. Men Rirri! Alltså vad? Jag är så Det här är trött så på det. orättvist. Nej, men jag är så trött. Sen när nu sommar 2018 när jag spelade 7-kamp var det liksom, det var som att någon skulle dö. Och så vann jag. Jag har inte sett en sån dålig florar-freakout i mitt liv. Man tror att man är på väg att vinna. Varenda gång kommer de fram och rycker kort. Det är som att hon har sparat kort i bakfickan. Bam, bam, bam. Du är dålig, fuck you. Så får man höra det resten av dagen.
Det beror lite på. Det är 50-50 skulle jag säga. Jag skulle väl också hävda att det är ungefär 50-50. För de där det krävs tålamod är det jag. För att Angela brukar göra ett first shot när stubinen har brunnit upp. Rickard, gud vad han tittar på alltså. Jag vet inte ens vad han skulle börja med att läsa saker som har gått sönder. Då brukar jag komma in. Vad har du inte testat, älskling? Och sätter jag in den i mål då. Det där kommer jag få äta upp. Ja, shit. Det kommer du se alla bortklippt. Klipp bort det. Counter-Strike. Exploding Kittens. Elin har köpt alla expansion packs. Man kan nu vara 800 spelare samtidigt. Brädspel med andra ord. Call of Duty, Black Ops, Zombies. Jag har pluggat industriell ekonomi. Tror jag hade varit samma men gått ett mer IT-relaterat spår. Jag har pluggat på Handelshögskolan företagsekonomi då. Jag tror jag hade valt antagligen industriell ekonomi med fokus på programmering. Vad kul, då hade vi valt samma. Planera hur vi skulle åka och loota massa brädor och grejer till huset. Mappat ut alla escape routes. Räknat hur mycket ammo vi hade. Kalle, du vaktar från taket. Ted, du får stå i köket. Det är precis som att spela Black Ops Zombie. Så att, ja, hon har redan gjort det massa gånger. Det är inte skönt att han har en flickvän som hade gjort det. Jo, jätteskönt för honom. Angela hade tagit fram den redan mappade emergency-kartan och rotat fram survival kit. Men inte ni preppers? En av oss här. Det går för fort annars. Och ni kan få blunda och så kan ni peka så här på den personen ni tycker. Är ni redo? Ja. Blunda. Vem har kortast stubin? Mest lösningsorienterad? Mest sportig? Lagspelare? Vem skulle du helst ha som chef? Vem är roligast? Envisast? Vem skrattar mest? Läst flest böcker? Kollar mest på YouTube? Barnsligast? Shoppar mest? Och vem hade du tagit med dig på en öde ö? Jag hoppas att de svarar rätt på det. Blundar ni med? Nej, men vi ser inte. Vem sjunger bäst? En nattuggla. Den bästa stora systern. Jag kommer inte på fler nu. Vem är mest feministisk? Vem planerar mest? Vem är mest tävlingsinriktad? Vem håller ut längst i en dare? Grymt! Det var ju några som verkligen var så tydliga bara. Så här. Ja. Du var ju envis, tävlingsinriktad, sportig, läser mest böcker, du shoppar mest. Du fick ju lagspelare, lösningsorienterad, planerar mest. Väldigt bra grej. Tack killar! Tack killar! Ja. Nej.